skulle det vara möjligt att själv knuffa igång en fullastad järnvägsvagn som står stilla på ett spår? Om det är möjligt förklara varför och inte, om inte varför. Om en lokomotiv väger ungefär 100 ton så är friktionskraften 1% av det, vilket gör att det blir 1 ton friktionskraft. Och då i praktiken så kan man inte putta den, fast om det inte var någon friktion alls så skulle det vara ganska lätt. Eftersom 1 ton motsvarar 10 000 newton så är det väldigt mycket att trycka, så att Leon skulle inte klara av det. Nej, inte i världen. Tack för oss.